What's great, you little Swedish shitheads, you little FaZe fanboys? Oh, you took a break. Seriously, yeah, stop it. Yo, whoa, chill. Whoa, what are you chill, doing? Everyone. Whoa. We're FaZe. We're taking over the show. Everyone knows I'm better than you guys Call of Duty. You know it, right? So, we're the best. Let's we're just the kick out the show. Tjena noobs och välkomna till Noobsters med mig Tapes. Idag är vi i LA och bara glassar och har det gött. Nej, jag bara skojar. Vi håller på att jobba svinhårt. Vi ska ta upp era best comments. Teenage Mutant Ninja Turtles har kommit ut en trailer till. För det kommer inte bara handla om Call of Duty Championship, även om vi är här i Los Angeles, Kalifornien. Los Angeles, det har väl inte undgått någon. Och det är Call of Duty Championship som pågår just detta nu. Och vi hade chansen att träffa Rainmix som är det skandinaviska laget. Som har två svenskar och två britter som spelar i det. Och vad gör man inte mot ett lag som är bra på Call of Duty? Jo, man spelar ju inte stensaxpåse med dem. Vi har det laget som representerar Skandinavien i Call of Duty Championshipet som heter Rainmix. Och ni kan väl presentera er? Rain Juicy Bra, England. RPG Iceman, Sweden. Rain Race, England. LGBC, Sweden. So I bet you guys have been playing a bunch of Call of Duty already, and of course, we wish you all the best, but I want to see your skills in Rock, Paper, Scissors, because we all know that that's the real game here. So it's best out of one. Let's not overthink this. Everyone always starts with scissors, but now that I said it, I probably jinxed myself. All right, you ready? Yeah. 2, 3. Okay, 1-0. 1-0 to me. 1, 2, 3. Fuck! I did it again. All right. 1-1. All right. All right, that one. We gotta go again. 1, 2, 3. 1, 2, 3. All right. So, vi är ju på Rainmix såklart, men i stensaxpåse så sitter i alla fall de här skillsen i. Skadoosh! Oh, you gotta mess with their minds, säga sten eller sax eller påse och de vet inte vad de ska göra. Sen så också en trailer till Teenage Mutant Ninja Turtles droppat. Megan Fox är med, producent eller Michael Bay. Kommer den bli skitdålig eller kommer den bli skitbra? Man får inte messa med Teenage Mutant Ninja Turtles, det är någonting som är heligt helt ärligt. Filmen lär vi se, trailern ser rätt fet ut, men kommer den hålla? Det får vi se helt enkelt. Det är dags för best comments i Noobsters. Vi drar igång direkt med Skillbaker Thalle som säger BTVs Play Gaming, jag är skåning. Och det enda jag har att säga om det är att jag beklagar. Sorgen. Sen har vi Simon Palmgren som säger Tapes, Gingers Have No Soul, Sad Face. Och det kanske stämmer. Men då har jag dessutom inget samvete för att, som liksom det vet du. Jag låg med min syrra. Igen. Och nu kommer ångesten om jag hade haft den själv. Men det har jag inte. Här har vi en kommentar som jag verkligen gillar från Armalli som säger: min kompis frågade mig, vem är Tapes? Jag gick ut ur rummet, la mig i soffan och började gråta. Känns ju som en helt naturlig reaktion när inte ens kompis vet vem Tapes är. Eller hur? Vad vet jag? Glöm inte att ni kan kommentera, kanske ni blir med i best comments här på Noobsters. Hasselnötten har spelat ett sjukt spel som heter Goat Simulator som ni borde kolla in. Hans video på det helt enkelt. Oh, en rushikana! Vi måste dit! Oh yeah! Ja, ska jag bara sy lite stygg först? Nej, nu kör vi! Fattar inte vad spelet går ut på riktigt, men videon är bra. Det är en sak som är säker. Noobsters är tyvärr slut nu för den här gången. Glöm inte att likea, prenumerera. Och på måndag då är vi tillbaka med vinnare från Call of Duty Championship. Vi vet i alla fall vem det är. Jag ska försöka spela stensaxpåse mot någon i Call of Duty och se om de faktiskt är så himla bra på att spela. Vi får se hur det går helt enkelt. Ha det bra och syns vi på måndag.